Svensk brons och en final kvar. Herrarnas final över 4x100 meter frisim. Det här är det svenska laget. Marcus Pihl på startsträckan, Stefan Nystrand, Petter Stumne och Jonas Persson på den sista sträckan. Kristoffer Wikström simmade startsträckan i försöken. Persson går in och simmar sista sträckan. Holland är med här också på bana 5. Ryssland har tack vare den bästa försökstiden bana 4. Kroatien, Ukraina, Storbritannien dessutom i final tillsammans med Litauen och Italien. Italien har ett mycket starkt lag. Italien är väl favorit på bana 2. Man har Rossellino på första sträckan, man har Mangini på den sista. Så bana 2 Italien, bana 3 Sverige och så Ryssland och Holland på de gula ledarbanorna. Och min tolkning är nu att Pihl simmar inte någon annan individuell grej eller 100 individuellt, därför att jag tycker inte han är en startman. Jag tycker han är en fantastisk kille in i laget på att jaga. Pihl, svensk startman, 50-43 är hans personbästa. Det vore väldigt trevligt. Bra start. Om Pihl inte bara får en bra start utan också ett lopp ner, kanske under 50 sekunder. Han är ju sprintsimmare. Bra öppning på bana 4, det är ryssen det är Lagunov. Vi har alltså Sverige på bana 3 uppifrån i bild. Vi har Ryssland, vi har Holland, men vi har också Kroatien med på bana 6. Och lite i spets vid första vändningen. Marcus Pihl är femma. 23.98 öppnar han på. 23.98. Personbästa alltså, strax över 50 sekunder. De övriga tre svenskarna har summit under 50 sekunder vid upprepade tillfällen. Pihl nu på fjärde plats i bästa fall. Han blev väldigt kort i armarna nu. Tappar lite grann nu när det var 10 meter kvar. Vi såg samma tendens i försöken tycker jag. Det är klar ledning. Åh, det var en vass växling. 48-85 på Ryssland. Vilken växling tycker du var märklig? Svenskarna. Växlingen från Pihl till Stefan Nystrand. Nystrand imponerade i försöken. En av världens bästa simmare nu på frisimsdistanserna 50 och 100 meter. Han tar in lite grann på ledande Ryssland, men han är efter och Sverige är nu fyra. 22-4 öppnar han på. Så har vi Pihls tid förut. 50-56. 50-56. Något sämre än personbästa. Vi har Ryssland i en klar ledning, men italienarna börjar väl röra på sig nu. Nu har de Galenda på nästa sträcka och Mangini på den sista. Nystrand simmar upp Sverige till en andra plats och växlar över till Petter Stumne, klubbkamraten. Sverige 1.38.08. Och då gör Nystrand en simning en bra bit under 48 sekunder. 47.52. Petter Stumne, Sverige kvar på silverplats. Han öppnar på 22.6. Ryssland kvar i ledningen. Nu är det Capralo. Ryssland före Sverige. Stumne simmar ruskigt bra. Ska det bli medalj även i herrarnas lagkamp? Sverige före Holland, som dock har på sista sträckan. Nu blir han trött. Peter van den Hoogenband. Stumne tröttnar när det är 10 meter kvar. Ryssland, Sverige, Holland. Bra växling på Persson. Jonas Persson för Sverige. Jonas nästan jämsides när han tog sitt första simtag med Peter van den Hoogenband. Ska holländaren, den flygande holländaren, simma i kapp ryssen som är Sergej Fesikov? 49.30 på Stumne. Jag tror inte det. Jag tror inte det. Det är för stor ledning. Ryssland före Holland. Sverige är kvar på bronsplats. 22-3 öppnar Persson på. Det kan bli ett brons även för herrkvartetten. Ryssland är på väg mot guld. Van Hoogenband tröttnar. Jonas Persson är på väg upp jämsides med Van Hoogenband. Det kan bli svenskt silver. Jonas Persson slår holländaren. Och det är holländaren Van Hoogenband. Nu kommer Italien, nu kommer Mangini. Vilken spurt! Ryssland vinner och Jonas Persson fixar det svenska silvret. Det var överraskande, det var glädjande och det är ett nytt svenskt rekord. 3.15.41, vad är det vi har sett?
Vad är det vi har sett? Det är Perssons internationella genombrott vi har sett. Absolut. 3.14.21 är guldtiden. Men Persson simmar ifrån Van Horsen, va? 47.97 för hans tid till, om inte jag är alldeles förvirrad. Nej, men då måste du räkna om, för 47.97, ja. Det är ju alldeles strålande. Från 2.27.38 till 3.15.41. Kan Jonas Persson simma 100 frisim så snabbt? Hans personbästa tidigare är knappt under 50 sekunder på 49.94. Men vi ska avvakta växlings... Ja, vi har en växling som oroar. Och det är växlingen mellan Pil och Nystrand. Säg inte att det är så nu, att det här svenska silvret, det här svenska rekordet blir historia. Och att Sverige är diskvalificerat. Ryssland, guld, Sverige silver, Italien, brons och Holland bara fyra. Van Horsman verkar besviken, förbryllad, förvånad. Men hur var det med växlingen mellan Pil och Nystrand? Växlingen från första till andra sträckan. Den här väntan är inte hälsosam, du? Nej, man har varit med om det några gånger. Så att man, det i ditt första EM var du med om detta, i en annan lagkapp. När du satte de två bästa på läktaren i försöken. Men då blev vi inte diskade, då var vi så förskräckligt dåliga. Nej, vi klarar oss. Ryssland diskvalificeras. Sverige är Europamästare. Oj, oj, oj. Nystrand, Stymne, Pil och Jonas Persson. Oj, oj, oj. Vilken dramatik. Alltså det svenska rekordet är riktigt bra. Och Jonas Persson i bild var ruskigt bra. Men det är klart, det är aldrig roligt att vinna ett guld. Ja, och det är rätt så stiligt att säga grabbarna. De är lite återhållsamma i sin glädjeutring. Jag undrar var den överväxlingen i det ryska laget var någonstans. Ja, jag var så fokuserad.